Hallå Pippelo, är ni del idag? Så det blir, igår var det arena. Så idag Ragnarok, oh my god. Den är ju skitsvår. Okej, då provar vi. Okej, då kör vi. Hon blir ju mörkrädd. Jesus. Provar vi igen. Och det gick bra. Det med. Åh, vad skönt med lite bad. Yay! Jäklar tar vi det. Just det! Ah! Ditt klo! Yay! Nej! Yes! Move! Kom igen! Hej, vad gör du? Kom igen. Hej, backa! Kom igen. Fuck, den flippar på sig. Hej! Backa, backa, backa. F new record i alla fall. Yay! 1251. Ja, två gånger till. Kom igen, nu tar vi den. Det är 4000 meter. På, det är ju jättelätt. Yay!
Damn. Sista gången då. Önskar mig lycka till. 4000 meter. Kom igen. What the f- Det gick ju bra. Avslutade med ett svalkande bad. Perfekt ju. Tack för denna challengen. See you later.